Vad får du om du blandar en God Gamer och två idioter med spelet Only Up och lite kedjor? Du får Chained Together med mig, Gloten och Rufsan. Vi tog oss an utmaningar att klättra från helvetet hela vägen upp till toppen fast kedjade i varandra. Ja, det är så hemskt som det låter. Om du vill se hela våran klättring oklippt från botten till toppen så kan du hoppa över till Matimum Vods efter att du har sett den här videon och njuta av 5 timmars klättrande, fallande och galenskap. Tack för att du tittar, gillar, prenumererar och kommenterar. Och här är våran resa till toppen. Oj, oj, oj. Nej. Oj. Oj då. Det här, Rufsan, du... Ja, vänta, är det jag som... Ja, Rufsan hamnar i mitten, ja. Var ska vi någonstans? Oj. Nej, men hallå. Jag slår ut och går med hunden, för fan. Bara ska gå runt varenda jävla lyxstolpe. Kan jag hoppa ner så här nu, liksom? Oj! Oj, nej, men det kommer fan klämma nu då. Vad fan gör jag nu? Ja, ni kan dra upp mig här, kanske. Nej. Nej. Dra upp här nu, för fan. Men, du får ju säga 1, 2, 3 hopp. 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 Okej. Hjälp. Vänta, oh, nej, vänta. Jag visste inte, jag tänkte säga det. Vänta så. Okej, okay, förlåt. Jävla encellig hjärnjävel. Jag kanske inte kedjan nu. Oh! Lugn, men, för fan. Jaha. Jag trodde vi ville bli ivägskjutna av dem här. Kolla. Ja, men vi kanske kan bli ivägskjutna här liksom. Upp på... Ja. Speedroll. Jag räknar... Det är som drar i pull. Jag ser att du drar i pull-knappen, för fan. Vilken knapp? Josef är fredagkväll. Åh, oh, jävlar! Kör! Framåt! Framåt, akta dig! Åh, jävlar! Sutsa! Åh, oh, jävlar! Åh, oh, skulle man inte här? Go. Nej, vänta! Okej, okay, men... Oh. Nej, gör inte så, gör inte så! Okej, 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 okej! Nej, vänta! Jävla Josef! Fan! Rufsan! Nej, men sluta på Rufsan! Han har spelat i 9 timmar, han vet vad han gör! Vi bara kör full fart! 1, 2, 3! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jag är ett steg bakom, hur fan! Nej! Jag har det, jag har det, jag har det. Det är lugnt. Åh, den där måste man akta sig. Men stopp, stopp! Åh, oh, jävlar. Så jag är nervös. Okej, kör vi eller? Nu kör vi. 1, 2, 3, hoppa! Spring! Spring! Det går ju bra, chatten. Fan, vi kommer ju framåt här ju. Fan. Oh. Ja, oh. Men jag kan inte, vänta, jag kan jump inte hålla. Jump and hold, jump. Jag är Rufsan! Fan vad bajsnödig man ser ut när man hänger så här. Ja. Fokusera bara. Välkommen till din uppkörning. Ditt... Hitta hålet. Ja, men, åh, fy fan. Nej, men det är så, alltså, varje gång. Fy fan. 500 meter, boys. Åh, vi kommit en halv kilometer. Oj. Okej, så direkt efter vi hoppat över den här ska vi hoppa över på nästa. Det måste vara närmare då, eller? Är det inte det? Nu, 1, 2, 3, kör! Åh! Oh! Oh, vänta, eller, stopp! Nej, stopp! Åh! Oh. Alltså! Alltså, snälla! Kom då, för fan! Aj, fan, jag är jättesvettig nu! Tutsa, 1, 2, 3, kör! Nej. Oh my god. Vi får aldrig avbryta. Böjden! Foten! Ja, när den vänder, där hoppar vi. Och sen, där hoppar jag över. Men du, jo! Han bara körde! Jävla idioter, men fan! Jag trodde vi hade bestämt redan ju. Var det någon som sa 1, 2, 3 eller? Nej. Oj, vad lite det var att stå på hög. Vänta nu då. Ska man bara hoppa hela vägen? Ja. 1, 2, 3, kör! Stanna! Oh my god! 1, 2, 3, hopp. Rufsan. 3, 2, nu. Du räknar jättedåligt, men det gick bra! Jättedåligt! Oh. Jag fattar precis vad jag menar. Nu är det längsta vi har kommit, gamers! Oj, nej, nej! Va? Oh! Vänta, är det seriöst? Gå efter första bara. Vänta, vi förklarar vad du menar innan vi gör.
Kolla efter den här. Den går kommer. Ett spår, sen två spår, tre spår. Ja, ah, okej. Okay. Den går i takt där då. Nu ja. Kör vi. Okej. Okay. Kör, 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 kör! Bra! Enkelt. Så jävla lätt. Ja, The City. Ett, två, tre. Vad fan? Va fan? Ett. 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 Nej, jag skojar. Nej, ett. Oh, okay. Nej. Oh. Ett. Du, ett. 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 Jävlar, vi är över 1000 meter. Har ni ens tänkt på det, eller? Nu. Och nej, den snurrar nu. No, bra. Spring. Oh. Fy fan. Kan det inte ha varit sämre tajmat alltså. Aj. Aj, mina luggor. Fy fan. Oh, hur långt hade vi ramlat då egentligen? Fy fan. 3, 2, 1, kör. Åh jävlar, jag kom inte med. Varför kom inte jag? Ni får dra mig runt. Bara hoppa. Bra. Fy, jag bara hängde under hela tiden. En, så här. Två och sen två. Ett, två, tre. Jag hoppade ändå för långt. Du har det här, Rufsarn. Bra, Rufsarn. Bra, du Rufsarn. Kan göra det. Åh! Oh! Oh! Så jävla bra. Man kan inte stå någonstans, eller? Jo. Var då? Tre. Okej, tre kulor och sen stanna. Okej. Och nu? Nej, nästa. Oh, jävla. Är det tre kulor här med, eller? Ja, mm. Här. Mm. Men va? Men det är... Kör! Åh! Oh. Det bara, man hör bara stön från Rufsarn. Hör nu! Hör nu! Nu! Vad fan gör den här? Wow! Åh, oh, jävla, vad gör du? Ja, oh, den öppnar dörren. Jag ser ingenting. Vill du ha en paus eller? Ja. Oh, oj, oh, vad händer? What the fuck? Vad händer? Åh, oh, åh. Oh. Åh oh, nej. Okej. Okay. Åh oh, jävlar, vad lite tid det. Här klarar vi. Ja. Oh. Då kör vi. Men, nej. Kan man starta om den nu? Om jag bara ställer på den. Nej. Okej, okay, vi gör så här. Två står här. Josef, du trycker på knappen och hoppar efter sen. Okej? Okay? Ja. Det är bara att köra. Fett! Och nu du. Nej! Kom igen! Upp och sen bakåt! Nej! Sen kör! Kör! Nej, jag klättrar! Det går bra! Oh! Enkelt! Ja, men det var ju massa tid kvar ju. Ska bara över här då. Studsa direkt. En gång till. Ja, det längsta vi har kommit. Åh nej, man ser den inte. Åh nej. Okej, okay, vänta då. Ni ser den där parabolen. Okej, okay, så det är fram innan parabolön. Och sen ska vi runt den. Liksom, 90 grader. Mm. Och sen ska vi på till höger om trädön. Och sen ska vi runda nästa träö. Och sen runt parabolen. Okej, okay, jag har den nu. Här. Här. Bo, jag ramlade. Men det går bra. Här. Nu ska vi hit. Kolla inte ner. Sen ska vi hit. Runt den här. Sen tillbaka. Hela vägen runt igen. Och sen ska vi runda parabolen. Här. Oh, okay. Det var lite för tidigt. Sen hit, och nu borde vi vara rakt fram till helikoptern. Åh, oh, mycket bra! Let's go. Jag trodde det var ett hål där. Höll på att svimma. Ta tandläkaren. Så jävla dålig tandläkare. Fobi för tandhål. Trodde han utbildade sig till tandläkare. Jag vill jobba med tandhål, ju. Hur fan? Tandhål? För tandhål? Ja. Vad fan gör du? Oh my god. Jag såg inte ens vart ska vi nu. Nej, jag visste inte heller. Jag trodde Josef fick en stroke eller någonting. Och hoppade bak.
Men ni såg, det var jättetydligt. Vi vände åt helt andra håll. Vi hoppar lite innan den nått hela vägen fram, för då har vi mer tid. Ja. Smart. Nu. Oh, det såg ut som att det var längre än vad oh. Ah! Kör! Oh jävlar, skynda nu! Åh oh, nej! Alltså, vi kan ju alltid vänta. Vi kör. Alltså! Landa på kartongerna! Åh, oh, så jävla långsam! Alltså! Jag var inte ens uppe än! Okej, nästa gång väntar vi. Vi är lite för overconfident. One eternity later. Vi tar till andra och sen väntar vi, eller? Ja, vi kör safe. Eller man kanske kan hoppa därifrån, men vi ställer oss där uppe och tittar. Ner på plattformen, kör! Ja, vi tar det lugnt här uppe nu. Okej. Ja. Vi kan jag tror vi klarar hoppet. Jag tror Nej. Vi väntar tills okay. När den kommer tillbaka så kan vi landa lite på den och hoppa. Så kör nu. Ja, det är ju ännu värre. Nu. Så där. Jävla bra jag. Bunkom. Högsta vi har kommit. Åh oh, nej. Nej. Vänster, mitten, höger. Mitten, höger. Oh my fucking god. Vänta, går det är det alltid samma mönster? Om vi räknar där uppifrån nu först. Vänster. Mitten, höger, ska det vara. Nej, vänster, höger, ingen logik, vänster. Så här, då är vårat, det vi borde göra är att vänta på att det kommer en mittensten, hoppa upp efter den och sen alltid dra oss till mitten. Ja. Förstår ni? Så ja. Vi undviker, men sen kommer vi tillbaka till mitten och man får ju kolla uppåt hela tiden. Okej, så efter den här hoppar vi. Ja. Och kör. Okej, vänster, okay. Vänster. Åh, kom i mitten. Vi måste gå nej. Åh, jag kan inte klättra förbi de här. Fy fan. Okej. Okay. Okej, vänta då. Okay. Vi kan det. Här är safe. Okej. Okay. Oh my god. Okej, håll lite vänster nu. Vi väntar på den här mittenstenen. Ja. Kör. Kör vi. Det kommer en höger. Chilla lite. Ja, det är bra. Chilla lite mitten. På mittensten kommer. Kör vi vänster. Upp fort till höger, ja. Mitten stenen! Oh! Det kommer mitt sten, vänta. Ja, vänta här. Och så kommer höger, så går direkt! Jag fastnade! Vänta på att höger stenen kommer, eller vänster stenen, och så kör vi. Okej. Okay. Fortsätt rakt upp. Upp. Fan, man får ju mindre och mindre tid på sig ju. Kommer den höger? Det kommer ingen sten! Åh, oh, kör! Klarar du. Åh. Fan vad man inte hade tänkt på att man inte kunde klättra på dem då. Jävlar. Var? Jag ser den inte. Bakåt. Kör. Stegen. Bra. Okej, nu är det spett. Fy. Jag tyckte du sa nu är det fett. Nu är det fett. Fan fett det. 2000 meter. Let's go. Det är långt ner nu hörni. Oh my god. What the? Oh! Wow! Oh! Jävla ankare! Jag satt fast under kanten. Var fan ska vi? Vart ska vi? Hitåt! Tillbaka! Åh nej. Alltså boys! Oh, nej. Vänta nu, innan ni hoppar på studsmattan, vart ska vi? Vi ska bara framåt där ju. På den där stången. Vi ska till dem till höger. Till stångarna. Stenstång. Till stångarna? Stenstång! Ja! 1, 2, 3. Landa på någon jävel. Bra. Ej! The Asian Shrine. Bara plops. Oj, de står på jävla. Röda. Dragon. Röda. Cherry Blossom Tree. Rosa popcorn. Gucci. Bra! Gött värld. Det är ett stort hål här. Stå stort var det inte. Josef och Rufsar en fredag kväll. Oh my god. Tänk om det där hade varit. Oh, oh. Vänta. Oh, okay. Oh. Bara hoppa. Det är bara hoppa. Kom. Hoppa. Okej, vänta. Okej, okay, vi ska vara upp på den där. Åh, oh, här. Jävlar. Det här fick jag inte om. Oj.
En penis. Josef en fredagkväll. Oh! Är det taget? Åh nej! Är det taget? Okej. Okay. Men vi måste räkna nu. Nu. Alltså. Okej. Okay. Nu, alla ska stå på samma pelare innan vi hoppar vidare till nästa. Okej? Okay? Ja. Åh, jag är klar! Vänta, vänta, vänta! Vart ska vi? Vi ska upp på den här plattformen bara, va? Ja. Åh, oh, okay. Oh, nej. Det är samma som förut. Ja, ja. Fast åt andra hållet nu då. Ja, men vi kör samma. Ja. Då väntar vi på den här. Då kör vi den här och sen bara vidare. Bra! Nice! Nytt PB! Oj då. Ja, det är bara att hoppa en sten och sen kalkylera nästa liksom. Ja, men vi kan inte stå kvar på stenen hur länge som helst. Nej. Ett, vi tar den här som kommer två, nu. Tre. Så, nu. Den här, ja, precis, man ser ju. Sen, nu. Sen så, okej. Okay. Vi hoppar här eller? Vart ska vi? Jaha, vi ska ut sen också. Ja. På andra sidan. Så bara hoppa vidare här. Och så... Ja, vi tar den här framför oss nu. Den här. Okay. Åh jävlar. Kom till den. Så. Vi måste dra upp rufsaren. Vi måste dra upp rufsaren. Vi hoppar upp på lådan. Vi hoppar upp på lådan. Det går inte. Nähä. Jo, jag kunde. Jag åkte igenom lådan. Vänta. Rufsaren är mellan oss. Nej, vänta. Oh, så. Nice. Nej, vi hoppar på samma sten nu. Vi hoppar över till den här. Hoppa efter på lådan nu. Nej, men hoppa på lådan här. Jag kunde komma på. Det gick inte. Jag kunde. Okej, tillbaks in i mitten för fan. In i mitten. Så bra. Och sen ut här. Och en till nu. Nu. Nu ut. Upp på lådan. Okej. Stanna på lådan. Okej, nu har jag en taktik här. Vi upp på lådan, det går inte. Okej, så här ska vi göra nu. Okej. Vi ska hoppa ner, på den som kommer ut ur lådan i rad två här. Ja. Och så står vi på den tills vi kommer till sista lådan och då hoppar vi bara upp på stenen framför och över. Ja. Okej. Så den som kommer under lådan nu tar vi, den är nedanför oss här. Let's go. Bra. Och så väntar vi tills vi är framför lådan. Vi hoppar på taket direkt. Så. Aj, oh, yeah. Nej. Okej, paus. Ja, vi måste pausa lite. Eld, is. Ska vi ta tre var eller? Du. Tre var. Där har vi låten. Okej. Okay. Så här går den. Ett metal projekta. Så elden är dö och isen är dö. Kolla, nu tittar jag inte ens på skylten. Eld, is. Okej, vi kör det. Eld. Is. Is. Eld. Is. Eld. Is. Alltså du sa väldigt många eld. Där ett tag, jag fattar ingenting. Ja, vi har kommit över 3000 meter bara så ni vet. Oh, let's go. Ja, nu krålar vi. Eller, menar jag. Så. Hopp. Kolla det fallet då. Är du med? Åh, jävlar. Alltså om vi hade ramlat ner där hade jag fan bajsat på mig. Åh, varför ser det ut som att det är is där uppe? Den här isen bådar inte gott alltså. Nej, nu det här. Nu så har vi, nu kan vi inte hoppa på och sen vänta där. Utan vi måste ta oss till is. Hur svänger den? Och vi ska till höger där. Ja, vi är säkra i kan hörnet där borta. Vi går till hörnet. Ja, till hörnet. Vänta, ska vi hoppa på den här fyrplattformen som är först och känna på isen? Ja, så. Okej. 1, 2, 3. Okej, men det här kan vi ju stanna då. Mm. När springer vi då?
nu. Oh. Drift. Bra. Kyligt här. Ett, två, tre. Oh, det är lite längre hopp. Man fick ingen startsträcka ni. Vi får starta här bak tror jag. Ja, okej. Ett, två, tre. Oh, det var halt. Ja, ah, det går inte att rädda någon som ramlar där alltså. Nu rusar för i helvete. Ett, två, tre. Oh, bra. Ett, två, tre. Där rusar han. Oh. Ett, två, tre. Oh, men där. Hej, hej, hej. Okej, vänta då, vänta då, vänta då. Backa lite. Ett, två, tre. No. Oh, det här är det längsta vi har kommit. Jag gillar hur man inte ens tar ett steg. Man bara lutar sig framåt på glida. Åh, liksom. Oh, här. Okay. Oh. Oh, nej, det är vindkrasch. Okej. Okay. Kör så. Och sen kör. Och sen högersidan. Och inte så långt på högersidan. Kör. Jag rusar. Älskar dig att Tom och Jerry skriker. Oh, vänta, nej. Chilla lite, okay. chilla lite. Oh, okej, okay, det är ju hinderbana deluxe då. Det är så smileys här. Så det är vissa dörrar som är öppna, vissa inte. Aha. Så vi vill hoppa på, gå in i de som är glada eller... Sur, glad. Sur! Va? Aha. Oh. Hallå? Nej, jag fattar inte reglerna. Nej, jag fattar inte heller reglerna. Jag hade bara sett en glad och en ledsen gubbe, så jag tänkte gå i den glada. Okej, höger. Höger igen, hoppa! Igen! Oh my god! Hoppa! Jag gick under. Oh, vi tappar mark! Kör! Är bakom oss. Ring för fan! Vi hoppar lite under. Jag bara sprang. Okej, nu! Glad! Ledsen glad! Bra. Hopp! Bra! Det var spännande. Höger. Bra! Let's go! Vem kör? Ska du köra? Okej. Okay. Vi avlåter det åt Josef. Kom ihåg, du får inte klocka in i någonting. Inte någonting. Ingenting. Kör full fart hela tiden. Åh, jävlar. Åh, nej. Spela morgonkort musiken. Helvete vad det ramlar bakom oss. Kör! Jag kör så fort jag kan. Lägg i trean, för fan. Jag har bara en växel. Du har bara en häst med. Enkelt. Mycket bra. Oh, bra jobbat. Då tar vi en andningspaus som tack för hjälp. Oh. What is this? The angel? I don't want religion in my game. Oh, jävlar, titta. Man kan titta in. Oh, hallå. Jag kunde nästan se ditt kön. Skruv, bara på skruven. Is it the gates of heaven? 1, 2, 3. 1, 2, 3. My boys. Woo! Did we freaking do the it? The gates of heaven. Yolo! Look at you, proud and hopeful. Oh. But remember, every trial, every moment of despair. That is it. It was all my orchestration. Sub-fem timer. You may have survived, but the game never truly ends. Oh my god! The world is a chessboard. Jag är fri! And I am a player. Jag är fri! Och vi gjorde det! Jag är fri! Fy fan vad bra! Jättebra jobbat allesammans. Jag trodde inte vi skulle komma över 1000 meter om jag ska vara ärlig. Det här de släpper en DLC så man får fortsätta. Nu har vi kört halva spelet. Summit reached. Your journey to the top is complete. Time 14 hours. Nej, 4 hours, 46 minutes, 48 seconds. Ha! Jag fick 49 seconds. Så jävla sämst.